Just nu den här helgen befinner jag mig i en studio här i Stockholm och spelar in musik som jag har jobbat med under flera år. Med tre fantastiska medmusikanter och ljudtekniker här. Och har väldigt roligt. Jag gör den här scenen för Svenska kyrkans internationella arbete. Där alla pengar kommer att gå avkortat till deras arbete i tre olika länder. Och det är Burma, Sydafrika och Syrien. Så köp gärna den här scenen som en julklapp. Det är jättekul.